titt ut. Du såg ju rolig ut när du var, tittade ut under trapp. Ja, de är ju för söta. Det finns inte ord alltså. Den är rumsren. Inte behöver det väl till återträffen endast och enbart vara sådana som har gått kurs för dig tidigare. Det är de som har gått kurs. Ja. Får det, kan inte henne snabbt. Nej, för att hon är 3 dagar för ung. Vad tror du om det? Ja, på utställningen. Ja, 3 dagar sådär. 3 dagar känns så taskigt liksom. Men det är så det är. Så. Sluta med det där. Vi skrämmer ju arslet av dem. Men jag kände även på dem. Ja, tyckte jag var mjuka. Ja. Där var killgänget. Hur ser pappan ut? Black and Tan. Jaha, han är där då. Mm. Vilken tycker du har sötast? Ja, det är svårt att säga. Den där bruna tycker jag har sötast också. Ja, det var den ju faktiskt. Men de får ha levernosar? Nej. Nej, får de inte? Vad gör du då? Säljer du den billigare eller? Går på utställningen. Jag åkte ju med en från förra året. Han har ju fått ett, eller bägge. Och bruna nosa har fått excellent på utställningen. Jag har just några som då har skrivit att harmoni. Vad väger sån här när mer. Ja, jag tror han vägde 170. Jag får mig att det var 170 och de låg runt. Njuter du nu, hörni? Ja, jag har min kikare.